Säga knepet, annars kommer jag inte ge mig. Jag plantar en plantar då, Nanne. Du är så bra på det här spelet, Erik. Hello! Vill jag inte alla döpa sig till Åsna Romsson? Ja. Jo, jag döper mig till Åsna Romsson. Jag också, jag också. Romsson. Nu är det Åsna Romsson. Det är så lätt kul. Åh, fy pitt, det här, vilka jävla negrar.